Hallå, hallå och grymt välkommen mitt i sommaren. Jag har ju semester, men jag kunde inte låta bli att spela in den här snabba videon. Jag tänkte att jag skulle visa er hur man gör iskaffe. Det är grymt enkelt, det går ganska fort. Eller ja, beror på om ni har kaffe i frysen. Ni fryser in kaffe först i såna här iskuber som man har vatten i. Så häller ni kaffe i dem, in i frysen, under natten. Och så har ni kaffekuber. Så, ni tar en mugg. Ni fyller på med iskuberna. Eller kaffekuberna. Ni fyller på med mjölk. Ni tar en sked, rör om. Låt det stå typ en minut ungefär så att mjölken hinner bli kall. Och så är det klart. Då är det bara att dricka. Vad gott. Men ha en fortsatt trevlig sommar så ses vi snart igen. Hejdå!